Den här filen är en riktig liten rackare. Den ligger här så oskyldig och försöker se ut som en Excel-fil. Men om du tittar riktigt noga så ser du att det är inte riktigt de vanliga Excel-symbolen. Och dessutom så slutar filnamnet med .csv. Om jag skulle dubbelklicka på den här filen så skulle förvisso Excel öppnas. Men innehållet skulle se helt galet ut. Nu ska jag visa dig tricket för att öppna en CSV-fil i Excel. Och det här börjar med att öppna programmet Excel, alltså inte öppna filen utan bara programmet Excel. Och sen välja att jag vill ha en ny tom arbetsbok. Och när jag är inne i den nya tomma arbetsboken, då går jag till fliken data. Och lite beroende på hur dina menyer ser ut så kan det antingen vara så att du hittar från text CSV här. Eller får du gå via hämta data från fil och välja från text CSV. Och sen är det dags att leta upp filen. Och här har jag den och jag väljer att jag vill importera den. Och när man har kommit så här långt så kan det ibland se helt okej ut. Men i mitt fall så ser det ju inte jättebra ut. Det är O och Ö som krånglar. Och då beror det på att det är fel kodning vald för filen. I just det här fallet så är detta en fil som kommer från Canvas. Och då ska kodningen vara inställd på Unicode UTF-8. Nu blir OÄÖ rätt och nu behöver jag bara klicka på Läs in. Så får jag en snygg och tydlig tabell över den CSV-fil som jag precis har valt att hämta in.